I slutändan är det viktigaste kundens förtroende för dig och att du som behandlare besitter rätt kunskaper som är relevanta inom skönhetsbranschen. Mitt namn är Davorin och jag är sjuksköterska och utbildare på MyBeauty Academy. Mitt intresse för estetiska injektionsbehandlingar väcktes när jag arbetade som timanställd undersköterska på plastikkirurgen på Sahlgrenska universitetssjukhuset under tiden jag studerade till sjuksköterska. Jag har arbetat som injektionssjuksköterska i snart 10 år och har varit med MyBeauty Clinic och MyBeauty Academy sedan starten. På MyBeauty Academy utbildar vi legitimerad sjukvårdspersonal som är sugna på nya möjligheter inom en bransch med fortsatt tillväxt. Vi utbildar i fillers och botox. Under utbildningsdagarna fokuserar vi mycket på teori men även på praktiska övningar. Vi diskuterar också en hel del kring kvalitet, säkerhet, trygghet och såklart naturliga resultat. Under utbildningsdagarna får deltagaren en jämn fördelning mellan praktik och teori, men även fokus på hur deltagaren kan marknadsföra sig själv inom yrket. Ett av våra mål är också att våra konsumenter ska känna sig trygga och säkra när de väljer en behandlare som är utbildad via MyBeauty Academy. Vi har alla varit nybörjare inom injektionsbehandlingar och jag tycker det är jättekul att vägleda våra deltagare in i en ny spännande bransch.